Kära åhörare, ärade åhörare, kära vänner och kollegor. Det är en stor glädje att se er här. Det blev tyvärr en liten miss när det gäller informationen om det här evenemanget. Men vi är väldigt tacksamma och glada att några personer har kommit och lyssnat på det. Jag tror inte att ni kommer ångra er. Jag tänker inte säga särskilt mycket om SCAS, Swedish Collegium for Advanced Study. Det är en nationell forskningsinrättning öppen för excellenta forskare över hela det humanistiskt samhällsvetenskapliga fältet. Vi etablerades 1985 genom ett initiativ från Svenska forskningsråd och stiftelser, Riksbankens jubileumsfond i första hand. Och vi har alltså funnits nu i lite drygt 30 år. Jag heter Björn Wittrock och jag är emeriterad lärostadsprofessor i Uppsala, men också har glädjen att vara föreståndare för det här institutet. Våra forskare kommer från hela världen, så varje år har vi 30-35 framstående forskare i huset under ett akademiskt år eller en termin. I år kommer forskarna ifrån 21 olika universitet och institut i 11 länder i 4 världsdelar. Över 80% av forskarna kommer från andra länder. Vi har en, som jag sa, en spännvidd över hela det humanistiska samhällsvetenskapliga fält, men vi försöker också varje år ha ett eller ett par olika kluster av forskare, och vi försöker framförallt visa på humanioras och samhällsvetenskapliga ämnens relevans för förståelsen av vår tid och den globala kontexten i vilken vi faktiskt verkar allihopa. Jag ska inte beskriva de program som vi driver på det området, men de är ganska ambitiösa. Ett litet inslag som är ett samarbete mellan SCAS och Institute for Advanced Study Princeton och École des Hautes Études en Sciences Sociales i Paris. Och det syftar till att göra det möjligt för yngre forskare, också från områden som normalt inte är så välrepresenterade vid våra institut, att få en känsla av vad det innebär att arbeta koncentrerat vetenskapligt i en sån här miljö. Det är ett program som vi annonserade i olika media. Vi valde en väldigt sträng process ut 19 unga forskare ifrån Latinamerika, Afrika och Mellanöstern som deltar i det här. I juni nästa år kommer den här grupperingen av forskare att vara här. De arbetar både i grupper och individuellt med projekt över hela 3-årsperioden. Jag kan väl också säga att vi har en ambition att vara ett viktigt inslag i humanistisk samhällsvetenskaplig forskning, men vi är också öppna för forskare som arbetar i gränsområdet till naturvetenskapet till exempel. Och vi har också en öppenhet gentemot konstnärliga former av kreativitet. Vi lyssnade nu på musik av Anders Hillborg. Anders Hillborg var under 2 år composer in residence här och skrev några av sina viktigaste verk, till exempel Cold Heat som utfördes av Berlinfilharmonikerna, Sirens som utfördes av Los Angeles filharmonikerna och musiken till Gunnar Ekelöfs dikt O dessa ögon. Alla de här verken är skrivna här. De finns för övrigt utgivna på en CD-skiva som Kungliga Filharmonikerna har gett ut. Jag ska inte berätta heller om det program vi har för yngre forskare. Vi vill inte bara vara en plats där seniora forskare har en möjlighet att fritt ägna sig åt nyfikenhetsstyrd forskning. Vi vill också bidra till att främja återväxten av excellens i det svenska forskarsamhället. Om man som utländsk besökare kommer till Arlanda så paraderar man ju, och det är alldeles utmärkt, förbi stora porträtt av idrottshjältar och köksmästare, popsångare. Men det finns Linné som en död forskare, och det finns Nobel, men det är inte ett starkt inslag av vetenskapskvinnor eller vetenskapsmän. Så såg det ut på många flygplatser i andra delar av världen, bland annat Ben Gurion-flygplatsen utanför Tel Aviv. För ett par år sedan så tog den israeliska unga akademin initiativ till att ändra detta, så att nu tvingas alla faktiskt gå ett par hundra meter förbi porträtt av forskare och även fantastiska bilder som visar forskningens betydelse i vår tid. Vi vill göra någonting liknande här, och vi har därför ett program som heter Profutura Scientia som vi satte igång tillsammans med Riksbankens jubileumsfond när Stig Strömholm för övrigt var ordförande i den stiftelsen. Och det är öppet numera för ett 5-årigt program. Det är öppet för unga forskare som är 3-8 år bortom doktorsexamen, så i regel är de unga docenter.
Alla svenska universitet får nominera upp till 4 forskare, men också forskare från andra nordiska länder och från Cambridge kan nomineras. Vi har haft 44 forskare in i det programmet. Och jag ska inte räkna upp dem naturligtvis, men de har kommit att spela en väldigt viktig roll i det svenska forskarsamhället och även i forskarsamhället i andra länder. De har valts in i akademier, inte minst i Sveriges unga akademi. De har tillträtt poster, nyckelposter i vetenskapsrådet på universitetet. Och eftersom vi nu befinner oss i en byggnad som grundades av Gustav III, kan inte låta bli att påpeka, 2 år efter att Gustav III hade lagt grundstenen för Linneanum så grundade han också Svenska Akademin, som nu för första gången i sin historia har en kvinnlig ständig sekreterare, Sara Danius, som var en av den första generationen av forskare i det här programmet. Vi samverkar med institut i hela världen och vi ingår i en grupp av 9 ledande sådana institut, däribland Princeton-institutet som jag nämnt, men också motsvarande institut på Stanford, Harvard. Och vi har ett vissenskapskollektiv i Berlin. Vi har ett nära samarbete med dessa. Vi kommer faktiskt om 2 år kommer vi för 4:e gången att vara värd för det årliga mötet mellan cheferna för de här instituten. Vi sitter i den här vackra byggnaden och har även väldigt tacksamma för det var Bo Sundqvist som en gång frågade om vi kunde tänka oss att flytta in här. Vi har något som vi aldrig har ångrat, även om det har kostat oss ganska mycket i medel, kan jag säga. Många sömnlösa nätter och förspilda eller inte förspilda helger. Men vi är väldigt tacksamma för detta. Sen några år tillbaka så sitter vi även i den angränsande prefektvillan som nu står den inte öppen, men vi är väldigt stolta över att den är återställd i samma rumsdisposition som det var när universitetets dåvarande rektor Tore Friis flyttade in i den. Den byggdes 1893-94, en oerhört vacker villa, och det finns enskilda arbetsrum. Det finns också, påminner ganska mycket om college i Oxford, Cambridge, 2 små dubletter med ett arbetsrum och ett sovrum där forskare arbetar. Och vi är oerhört tacksamma för att vi nu får möjlighet att till årsskiftet faktiskt flytta in i ett tredje hus, det som heter Villa Therese Andersson, i Uppsala ofta känns som Sigbanska villan. Det här är nödvändigt därför att vi just nu befinner oss i en period där även naturvetare och mediciner ska kunna knytas till kollegiet. Om ni är intresserade av vår verksamhet så finns det broschyrer, det finns seminarieprogram. Vi skryter ofta med att i princip är alla våra aktiviteter öppna, men jag vill kanske alldeles särskilt peka på de kvällsföreläsningar som äger rum ungefär en gång i månaden. Jag tror inte att ni skulle ångra er om ni var närvarande vid någon av dem. Det är vad som finns att säga om det. Jag nämnde att vi har en ambition att visa att humaniora, inklusive klassiska språk, är oerhört relevanta i vår tid. Ingen kan i sin egen gärning, tycker jag, åskådliggöra det bättre än Marie-Kristin Skunke, som har varit forskare här men också långtidsanknuten forskare på kollegiet. Marie-Kristin är emeriterad professor i litteraturvetenskap i universitetet. Hon är också den person som grundade ett av de mest aktiva flervetenskapliga seminarierna i Uppsala, det 1700-talsseminariet. Hon har varit vicepresident för internationella associationen för 1700-talsstudier, och hon är i sin gärning en forskare som arbetar med noggrannhet som är tyvärr allt för sällsynt i vår tid. Hon arbetar med litteraturhistoriska studier, men också idéhistoriska, musikhistoriska och kulturhistoriska bred mening. Många av er har säkert läst hennes prisbelönta bok om Gustav III:s uppfostran. Jag ska bara nämna en annan bok, och det är den bok som skrevs faktiskt på kollegiet av Marie-Kristin tillsammans med en musikvetare, Anna Ivarsdotter, och som handlar om den svenska operans födelse. 2007, när det var 300-årsjubileet av Linnés födelse, så förklarade Marie-Kristin att hon var beredd att för Skass räkning skriva en liten broschyr om Linneanum. Det skulle bli 50-60 sidor som vi kunde ge till besökare. Det blev ett flerårigt forskningsprojekt under vilket Marie-Kristin grävde sig igenom bibliotek och arkiv i Uppsala, i Sverige, i Europa, och etablerade ett nära samarbete med ledande japanska vetenskapshistoriker. Och resultatet blev den bok som ni kan få information om informationslapp där borta, som talar om hur ni kan beställa den. Men en bok som heter Carl Peter Thunberg, Botanist and Physician, som handlar om Linnélärjungen Carl Peter Thunberg, som var den
den person som övertalade Gustav III att låta universitetet få den slottsträdgården till ny botanisk trädgård och att i samband med det bygga ett hus som är ju tempel till vetenskapens ära här i den botaniska trädgården och vars samlingar som var slösade rika Marikesin kommer berätta om detta kommer att bevaras i den här salen där vi nu befinner oss. Jag ska inte säga mer än att vi är stolta och glada över den här boken. Forskare på kollegiet har skrivit nästan 500 böcker under vår tid. Vi har vid ett tillfälle gett ut en bok själva och det är Marie Kristins bok. Hon hade en överenskommelse med ett amerikanskt universitetsförlag men ville ha fullständig kontroll över varenda led i den här processen. Och, ja, jag tror att, och det var bra att det blev så. Och det har blivit en slösande, rikt illustrerad bok. Det är ett praktverk där Marie Kristin, eftersom det inte var en kommersiell produkt, fick tillgång till fantastiska illustrationer från arkiv och bibliotek över hela världen för praktiskt taget ingenting. Vi är oerhört stolta över att den här boken har kommit ut. Den har recenserats i en av de ledande kulturtidskrifterna i världen, Times Literary Supplement, både som en recension och som en lång artikel på ledarsidan. Den har blivit läst internationellt, inklusive av Japans kejsare som uttryckte sin höga uppskattning. Och den har tilldelats Kungliga Vetenskapsakademins finaste bokpris förra året, Letterstedtska priset. Vi är väldigt tacksamma, Marie-Kristina, att vi har fått arbeta med dig under flera år och att du är beredd att nu tala för oss, eller med oss, till oss. Varmt välkommen, Marie-Kristina. Kära publik, jag får börja med att tacka Björn Wittrock för hans generösa presentation. Och jag ska försöka att inte göra er besvikna efter allt vad Björn har sagt. Vi befinner oss den här strålande vackra dagen så befinner vi oss i Tunbergssalen. Och jag föreslår att vi förflyttar oss 200 år tillbaka i tiden. Och så får vi tänka oss att på hyllorna så är det fullt med uppstoppade djur och snäckor. Och i skåpen, det är de nedre skåpen här som finns i den här tiden, bara de nedre, där är det fullt med herbarieblad med pressade växter. För att, som Björn Wittrock var inne på, detta var Uppsala universitets museum för naturalhistoria. Det den stora salen i detta museum och naturalhistoria, ja med det menades botanik, zoologi och mineralogi. Och jag har alltså skrivit denna bok om Tunberg. Tack vare Skals, får rikta ett väldigt varmt tack till Skals för allt stöd. Det jag kommer att säga nu, det bygger på den här boken och jag kommer att tala knappt 20 minuter. Tunberg, han är ju elev till Linné. Den enda av Linnés lärjungar som reser till Japan. Han är faktiskt den enda europeiska vetenskapsmannen på 1700-talet som besöker, beskriver Japan och publicerar sig om Japan. Japan på 1700-talet, det ligger långt borta. Man tänker sig idag, jag vill resa till Japan. Jag tar ett flyg. Det går fort. På 1700-talet, ja det är naturligtvis båt som gäller. Man måste först till Sydafrika, Kapstaden, Suezkanalen finns ju inte. Och så över till Java, den stad som då hette Batavia, idag Jakarta. Och sen den farliga överfarten till Japan, Nagasaki. Farligt, det är tyfoner. Det är inte alls säkert att man kommer fram. Men om man kommer fram levande så tar det kanske 8 månader.
Och om vi tänker på kommunikation. Idag kan jag skicka mejl till en kollega i Kyoto och få svar på, ja, inom en kvart eller så. På 1700-talet, om man skickar brev och väntar på svar, ja, det kan ta 2 år för svaret att komma fram, om breven kommer fram, vilket inte alls är säkert. Japan är alltså långt borta på 1700-talet och Japan är samtidigt exklusivt. För Japan är ett stängt land, det vet säkert många av er, ett stängt land för europeer på 1700-talet med ett undantag, och det är det holländska ostindiska kompaniet. Och de områden som jag nämnde nyss, Sydafrika, Kapkolonin och Java, tillhör det holländska kolonialimperiet. Thunberg lyckas komma till Japan. Efter hemkomsten utger han, ja, nu ser jag att jag har alldeles glömt att jag har min lilla fjärrkontroll, att jag skulle visa er den här boken en gång till. Där har vi omslaget och så kommer vi till att efter hemkomsten så utger Thunberg ett pionjärarbete om japanska växter, Flora Japonica. Han utger också en reseskildring som blir översatt till flera språk. Hur kommer det sig nu att han reser till Japan? Och hur hänger det ihop? Rubriken för mitt föredrag, det är Karl-Peter Thunberg, Japan och Linnaeum. Hur hänger de här tre ihop? Thunberg, Japan och Linnaeum. Ja, Thunberg, han är smålänning, liksom Linné. Han kommer från enkla omständigheter, från den det lilla staden Jönköping. Men han tar sig upp med makalös flit. Han studerar botanik och medicin här vid Uppsala universitet i 10 år faktiskt. Och de här två, båda, de går ju ihop, medicin och botanik. En viktig del av medicinen handlar om hur växter används för att framställa läkemedel. Och Thunberg har då Linné som en av sina lärare. Efter examen beger han sig ut på kontinenten för att förkovra sig i medicin. Och bland annat besöker han Holland och han tas emot av goda vänner till Linné, far och son Burman eller Burman, jag tror att det holländska uttalet växlar. Och ja, det här med nätverk är viktigt. Det här är alltså goda vänner till Linné och de tar emot Thunberg med öppna armar. Och från Amsterdam så får Thunberg, som då har kommit till Frankrike, Thunberg får ett erbjudande att resa till Japan. Målet, det är att skicka levande träd, buskar och frön till botaniska trädgården i Amsterdam och till medlemmar av den styrande makteliten i Amsterdam. Och det här är tre herrar som har magnifika herrgårdar utanför Harlem. Och de önskar japanska växter till sina trädgårdar. Vid den här tiden, nämligen på 1700-talet, så finns det ett sug bland europeiska eliter efter exotiska växter. Växter på 1700-talet, det är som grönt guld. Förlåt, jag vill bara kolla att ni hör mig ordentligt alla. Går det bra? Ja. Växter är alltså som grönt guld.
och levande växter från Japan skulle vara unikt prestigefyllda. Thunbergs resa, det är alltså ett holländskt initiativ. Han reser som skeppsläkare med det holländska Ostindiska kompaniet. Men det finns ett stort intresse för resan också bland svenska vetenskapsmän och naturligtvis inte minst hos Linnés lärare Linné. Så för de väntar ju på försändelse från Thunberg att han ska skicka växter från Japan. Så mellan sina holländska kontakter och sina svenska kontakter så måste Thunberg gå en balansgång lite grann som en akrobat. Och det är han väldigt duktig på. Det blir en lång resa för Thunberg. Hela 9 år. Till Japan kommer han alltså via Sydafrika. Han stannar 3 år i Sydafrika och via Java. På vägen tillbaka besöker han dessutom det som vi idag kallar Sri Lanka, Ceylon. Men jag kommer nu i föredraget och koncentrera mig på Japan. Och då kan vi titta på den här bilden. Här är den vackra Nagasaki-bukten. Och ja, ni ser, ni ser här ett holländskt skepp som lotsas in av små japanska båtar. Och ni ser också den holländska handelsstationen Deshima. En liten konstgjord ö, ni ser den holländska flaggan. Hit kommer Thunberg i augusti 1775 och han kommer att stanna i 15 månader. Och det är instängd på den här lilla, lilla ön Deshima som Thunberg tillbringar det mesta av sin tid i Japan. Och då får ni tänka er att ön den är ungefär 150 meter. Och Thunberg, han är alltså instängd här mesta tiden. Han ser ju de vackra gröna spetsiga kullarna. Jag har själv varit i Nagasaki, det är så vackert. Han anar växterna där borta, men han kommer inte ut. Det verkar mission impossible. Lösningen kommer från japanska tolkar i Nagasaki. Bland japanska intellektuella eliter på 1700-talet så finns ett sug efter västerländsk vetenskap, efter solida kunskaper om människokroppen, anatomi, kirurgi och även kunskaper om läkemedel. Nagasaki, den enda hamnen i Japan som är öppen för västerlänningar. Den är som ett öppet fönster mot väst för Japan. Och de som står i främsta ledet, det är ett antal tolkar i Nagasaki. Tolkar som inte bara är språkmän, och de översätter mellan nederländska och japanska, men de är också läkare. Och det är som läkare som Thunberg blir så viktig i Japan. Vi ska nu titta på en närbild av Deshima. Och så ska jag visa er tolkarnas hus här i hörnet. Och doktorns hus här. Här bor Thunberg. Det är mindre än 100 meter emellan. Det är nära. Men kontakterna mellan Thunberg och tolkarna, de är svåra i början. För myndigheterna i Nagasaki har just infört stenhårda restriktioner för att förhindra smuggling. Så tolkarna
har inte tillstånd att besöka Thunberg på hans rum. Svårt i början, men gradvis så lyckas Thunberg och vinna tolkarnas förtroende, och han bygger upp ett system av utbyten med tolkar. Ett system av tjänster och gentjänster. Och vi ska strax se ett exempel. Den här lilla lappen som finns här på universitetsbiblioteket Carolina. Den är skriven av en japansk tolk, Shige Setsuemon, som kallas Sesnoski. På nederländska, det är alltså det gemensamma språket för Thunberg och tolkarna. Och Setsuemon, han tackar Thunberg för mittelläkemedel som han har fått. Och han säger att han ger Thunberg som gåva några kastanjer. Kastanjer, det är intressant för Thunberg, för han behöver träd. Mycket bra. Alltså utbyte. En person som spelar en central roll för Thunberg i Nagasaki, det är den här mannen, tolken Yoshio Kozaemon. Kozaemon, han leder en skola, en privatskola i Nagasaki, där han undervisar i västerländsk medicin. Jag talade om tjänster, gentjänster, utbyten. Till tolkarna ger Thunberg undervisning i medicin och framförallt i framställningen av läkemedel. Hans stora hit, om jag får använda det ordet, det är en kvicksilverkur mot syfilis. Och den tror jag att Kozaemon tjänade stora pengar på. Vid Kozaemons skola så lär man ut Thunbergs metoder, medicinska metoder. Från tolkarna så får Thunberg hjälp att samla växter framför allt, men också böcker och mynt och kartor och mycket annat. Och Thunberg besöker också shogunens hov, shogunen, den japanska härskaren, hovet i Edo, idag Tokyo. Och här så lyckas han etablera ett system återigen av utbyten med två hovläkare som blir hans elever och som han fortsätter ha kontakt med. Thunberg lämnar Japan med unika samlingar. Och på dessa samlingar kommer han att bygga mycket av sin karriär. Han har också gigantiska samlingar från Sydafrika och så samlingar från Java och även Ceylon. Thunberg är tillbaka i Uppsala år 1779, och med hjälp av sina samlingar och med stöd av inflytelserika herrar så gör han spikrak karriär vid Uppsala universitet. Han donerar strategiskt till kungen, och kungen, det är vid denna tid Gustav den tredje. Han donerar till kungen sin unika samling av japanska mynt som tolken Kozaemon hade hjälpt honom att samla. Och det största av dessa mynt, en oban i guld, ser vi här. Och Thunberg, tror jag, han vinner kungens hjärta vid det här tillfället. Efter bara 5 år, 1784, så blir han professor i medicin och botanik. Och det är Linnés egen lärostol.
Och han blir kvar på professuren i 44 år, ända till sin död. Och ja, på slutet så blir han ganska så åderförkalkad. Men i sin kraftsdagar så är Thunberg en skicklig lobbyist. Och han övertalar kungen att Uppsala universitet behöver en ny botanisk trädgård och en ny byggnad för samlingarna i naturalhistoria och överhuvudtaget för botaniken. Botaniska trädgården vid den här tiden i Uppsala, det vet säkert en del av er, det är det som vi idag kallar Linnéträdgården. Och det är problem med trädgårdens läge, menar Thunberg. Det är lågt tänkt, alltså Svartbäcken, det är lågt, det är sankt. Det är utsatt för kalla nordvindar och växterna bara förtvinar. Thunberg vill ha ett högt läge. Och kungen donerar till universitetet sin slottsträdgård till en ny botanisk trädgård. Det är här vi är. Vi har trädgården runt omkring oss. Och kungen ger pengar till en byggnad för naturalhistorien. Han ger förstås för lite pengar. Men i alla fall, och som Björn Wittrock var inne på, grunden till Linnéanum läggs vid en pampig ceremoni år 1787, där Gustav den tredje själv murar första stenen med sina egna kungliga händer. Det här är 1787 och sen får man vänta. Man får faktiskt vänta i 20 år innan byggnaden äntligen kan invigas. Och då har vi kommit till 1807 och man firar det första 100-årsjubileet av efter Linnés födelse 1807. Och huset får flera funktioner. Det är som sagt ett museum. Det är samtidigt ett ställe för undervisning i botanik. Och vi har precis suttit i Linnésalen. Det är där som Thunberg gav sina lektioner för kanske 7-8 studenter, små grupper av studenter. Och med denna bedrövliga akustik, det är fint med musiken nu, men bedrövlig akustik för tal, men i alla fall. Detta var lärosalen, Linnésalen. Linnéanum rymde professorns tjänstebostad, professor Thunbergs bostad. En magnifik bostad, som ni förstår. Och så dessutom ytterligare en funktion som Björn Wittrock var inne på. Att detta, det är ju ett tempel till naturalhistorien, till Linnés minne. Och det har ni ju sett när ni har kommit in, sett fasaden som ett klassiskt grekiskt tempel, kommit in i Linnésalen med Linnéstatyn. Till Linnéanum flyttade SCAS, Swedish Collegium for Advanced Study, år 2007. Och det var då i samband med det tredje stora Linnéjubileet, 300-årsminnet. Linnéanum blev vid det här tillfället helt och hållet renoverat. Arkitekten Andreas Heimowski gjorde ett strålande arbete. Jag tror att ni håller med mig när vi sitter här i Thunbergsalen. Och så står vi sitter här år 2016. Vi sitter här i en tid då det finns allt mer av polarisering
främlingsfientlighet. Det är gott att tänka i denna tid att Linneanum är ett resultat av fredliga utbyten mellan en vetenskapsman från Uppsala och japanska tolkar från Nagasaki. Tack. Många andra instruktioner skulle nu avsluta det hela och vi ska inte bli långvariga, men vi har en tradition att det alltid ska finnas möjlighet att ställa frågor. Så varsågod. Ja, varsågod. Det här är en bra fråga. Man kan säga så här att det finns en grundläggande skillnad mellan det som går till Holland och det som går till Sverige. Han har alltså uppdragsgivare i Holland och det är till dem som det levande materialet går. Och det finns brev där Thunberg beskriver hur han har planterat träd, han har låtit tillverka, snickra ihop en låda där man har planterat träd, man har täckt över det med väv och så vidare. Och så går det ju med holländska kompaniets skepp. Så att det är naturligtvis problem att skicka växter, som ni förstår, med båt från Nagasaki till Jakarta, till Kapstaden, till Amsterdam. Men det finns, möjligheten finns. Till Sverige så är det enbart pressade växter. Och det är också det som han har med sig. Dels så har han patroner, som man säger, som beskyddare i Sverige. Jag nämnde Linné, men där finns också Linnés ovän, professor Bergius i Stockholm. Om ni känner till några av er bergianska trädgården. Den är ju uppkallad efter professor Bergius som... Ja, Linné och Bergius tycker inte alls om varandra, men Thunberg arbetar för båda två. Och så Thunberg skickar mycket växter till Bergius. Man kan säga att hit till Sverige så kommer det dels till de här svenska vetenskapsmännen och dels det som Thunberg har med sig, som är herbariematerial. Och så har vi det levande materialet som går till Holland. Men tyvärr, jag har haft kontakt med botaniska trädgården i Amsterdam, Hortus, Botanicus, De Hortus kallas det. Och de har ingenting kvar, vilket jag tror kan bero på att den här professor Burman, som jag nämnde för er i början, Thunbergs kontakt, som var professor i botanik i Amsterdam, han var inte särskilt flitig. Han tycks ha ägnat sig mera åt sin privata praktik i medicin än åt sin trädgård. Jag har hittat brev från Burman till Thunberg där han berättar om några träd som växer i botaniska trädgården. Aokoba, ett slags japanskt lagerträd som vi har här i botaniska trädgården. Eller den finns i orangeriet under vinterhalvåret, Aokoba. Han säger alltså att de har Aokoba som växer men inte blommar. Och ingenting har bevarats. Också de här rika herrarna som hade herrgårdar utanför Harlem. Det var magnifika trädgårdar, men de är borta allihopa. Man har byggt nytt, helt och hållet. Så inget av detta tyvärr är bevarat. Ja,
precis. Det här är en jättebra fråga, utmärkt. Och man kan säga så här att han har inga i starten inga egna pengar. Och han får väldigt dåligt betalt från det holländska kompaniet. Han klagar högljutt. Men Thunberg har en kommersiell bakgrund, kan man säga. Hans pappa drev en bod i Jönköping, och det var från början en liten bod som växte och växte. Och Thunberg, han har det där med handel lite grann i blodet. Och när han är i Java så köper han något som kallas för enhörningspulver, eller enhörningspulver om jag minns rätt, som anses fungera som afrodisiakum. Och detta säljer han. Det här säljer han i Japan och gör tydligen stora pengar på. Läkarpraktiken vet jag inte så mycket om. Jag tror att man får räkna med att mycket är en fråga om utbyten. Jag skulle tro att när det gäller Thunberg och tolkarna så får de inte så mycket pengar ifrån Thunberg, utan de får den här undervisningen som jag beskrev. Men att han bedriver handel, det är ju helt klart. Ja. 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 Ja, men precis. Exakt så. Precis. Ja. Så om han lärde sig japanska? Lite grann. Och det var tydligen så att det i princip inte var tillåtet för europeer att lära sig japanska. Men Thunberg, han tycks ha snappat upp en hel del. I reseskildringen så har han en ganska lång ordlista. Japanska, svenska. Och denna har studerats av specialister på japanska språket som kan identifiera att det finns en hel del former och vändningar som kommer just från Nagasaki-regionen. Men det är helt korrekt. Så ord har han lärt sig, och han tycks ha lärt sig att skriva lite grann. Han berättar stolt på något ställe att han hade skrivit själv namnet på en växt när han mötte en hovläkare i Kyoto, den kejserliga staden Kyoto. Så lite grann kunde han. Och jag har hittat i Etnografiska museets samlingar i Stockholm ett blad där man har alla japanska tecken. Och så har man de europeiska motsvarigheterna. Det finns i min bok.